Se Kalla fakta på måndag alltså. Brottaren Mikael Ljungberg hade allt. Familj, framgång, kärlek. Vad som inte märktes utåt, det var den mörka kamp som pågick inom honom. Den mot depressionen. Och den kampen, den slutade i november 2004 när Mikael Ljungberg tog sitt liv. Dokumentären som vi ska se nu, den handlar inte bara om en olympisk mästare utan tar även upp ett ämne som vi är dåliga på att tala om. Förhoppningsvis så kan den här filmen hjälpa till en bit på vägen till förändring. Det var en som ringde mig klockan 7 på morgonen. Och så skrek han i telefonen. Vad är det ni sysslar med där nere? Vadå, sa han? Mikael är död. Nej. Alltså jag blev alldeles... Det är precis det. Jag kunde inte tänka, va? Ja, Micke hade ju allt, tyckte man. Han har vunnit EM, VM och OS. Vad mer kan man begära? Men från att ha stått på toppen och haft allt och så rasera allt på så kort tid, det är nog svårt för vilken människa som helst att ta. Den ena saken är väldigt tränad för att stå på den där pallen. Och det vet vi, han har ju kört sina 3 pass om dagen. Han har klarat av det han ska klara av och sen vet inte jag hur man ska träna den andra biten. För han var sån som person att bestämde sig för att göra någonting så genomförde han det. Det var så ofattbart. Jag hade varit hos honom på dagen. Och då tyckte jag se att han var ett snäpp bättre. Många säger att det är så också, att om man väl bestämt sig för att ta sitt liv så lyckas man inte då, så lyckas man nästa gång och om inte då så kanske om 2 år. Men jag tror ändå i grunden att Mikael ville leva. Han hade de här åren kvar framför sig. Vid 7 års ålder var det Mikael Ljungbergs bror Jonas som lockade med honom till brottamattan första gången. Jag höll ju bara egentligen på en månad. Jag har ju aldrig kunnat vara på ett ställe samtidigt. Jag ska vara överallt, högt och lågt. Det resulterade i att jag slutade efter en månad och Mikael fortsatte. Och han märktes väl inte så mycket i början som de gör när de kommer från andra klubbar också. Han kommer från Mölndal. Men undan för undan så då gick det bättre och bättre. Han
trivdes väl. Han hade ju då från 7-årsåldern hållit på. Han hade ju alla sina kompisar i brottningen. Och det blev väl kanske en livsstil för han. Och så fortsatte han det. Och jag tyckte mig se att det fanns lite talang i han då, va. Men det var ju bara, det är klart att en pappa, han ser alltid, det är bara hans barn. Vi hade ju väldigt roligt ute när vi var ute och åkte på våra seriematcher i bussen. Vi körde ju buss till Stockholm flera gånger och mötte spårvägen och Västerås och Arboga. De började slåss på Ullevi innan vi kom in i bussen. Bara för att de skulle få plats i en buss, alla slagskämparna. Och sen slogs de hela vägen upp och sen slogs de hela vägen hem. Jag tycker det är en tjusning. Det är kanske lite utav gladiatorkampar, det är två män som går ut och den ene ska ligga på rygg, då har man vunnit. Och det är man, det är teknik och det är styrka, uthållighet och ja, man försöker att lura varandra. Jag var väl bara en 10-11 år första gången jag hade hört talas om Micke Ljungberg. Och fick höra att det bodde en otroligt framgångsrik brottare nere i Göteborg. Och sen i junioråldern så kom jag ihåg att Micke blev Europamästare för juniorer. Vilket jag tyckte var helt otroligt. Det är klart att han hade lite talang och sen så kombinerat det med väldigt vilja. Träningsvillighet och sånt, det slår ju talang. Det gäller alltså att träna oerhört mycket. Du lever på din talang till en viss gräns, men sen gäller det att ligga i. Och det gjorde mycket. Han är otroligt träningsflitig. Och gav allt på träningarna. Det var inte att komma ner och bara sitta av tiden här, utan det var 100% som gällde även på träningarna. Det som man imponerades utav med Mikael, det var att han kunde komma ner hit i lokalen och köra de här passen själv när han kör på egen hand. Riktiga tråkpass. Fast han tog ändå ut sig, även när han körde själv. I junioråldern så var han väldigt glad och framåt och han satt mer med oss grabbar och skrattade och sådär. Men sen tycker jag att när han då blev senior runt 21-22 så blev han lite mer, han tyckte om att vara mycket för sig själv, han tyckte om att läsa mycket och han såg ut som han gick och funderade mycket. Vissa dagar då så var han lite mer framåt och skrattade som oss, men sen så drog han sig undan väldigt mycket till och från och han tydde sig väldigt mycket till sin familj. Det var allt för han. På tävlingar, han ville alltid sitta med dem när han laddade. Han ville hela tiden känna den här tryggheten. Trygghet för honom, det var att jag svarade i telefon eller någon annan i hans omgivning. Så att han kunde, för att han var en tänkare. Han tänkte på saker, han kunde få en idé då. Och hans trygghet, det var väldigt, väldigt viktigt. Vi hade en väldigt nära relation, jag och Mikael. Vi pratade i telefon nästan varje dag. Och träffades ett par gånger i veckan och käkade lunch. Och jag märkte aldrig egentligen förrän de sista 2 åren kan man väl säga. Att han mådde dåligt. Men innan det, så när han var aktiv, så såg jag aldrig något sånt. Nej. Om 800 människor åker en båt ifrån Estland till Sverige och då har man hur många utredningar som helst. Om man ser att 1600 människor tar livet av sig varje år och det på 10 år blir 16 000 människor.
då är det förvånansvärt hur lite resurser och hur lite diskussioner det blir. Med psykiatri, psykiatriska sjukdomar, psykologiska problem hänger tyvärr stigmatänkandet. Det är inte så länge sedan, det är fortfarande. Tror vi att vara psykisk sjuk, det är tecken på ett svaghet eller det är någonting fult. Det är något som bara drabbar vissa. Även om vi vet att olika typer av psykologiska problem kan drabba oss alla någon gång under livets gång. Men det är väl någonting också som vi har med oss sedan långt tillbaka. Kanske kyrkan har varit inblandad i det här förut. Där en som tog sitt liv inte fick begravas i vigd jord. Det är väldigt, väldigt olika hur folk bemöter den när man har gått igenom en sån här sak överhuvudtaget. Svåraste tycker jag har varit att just de här människorna som har varit rädda för att möta en. Jag har sett människor som har gått över på andra sidan gatan för att inte möta mig. För de kanske tror att det är farligt att säga hej för jag kanske bryter ihop. Eller mycket rädsla. Mycket konstiga kommentarer om folk kämpar för cancer. Varför kan man inte kämpa emot ett självmord? Mycket konstiga sådana kommentarer. Men flest människor har faktiskt reagerat väldigt, väldigt bra. Tagit hand om en och varit jättegoda och ställt upp och funnits där hela tiden och hjälpt till. Men rädslan är ganska stor. Jag vet inte om det är någon skillnad hur folk bemöter det bara för att det har varit ett självmord. Eller om just döden är så hemsk. Mikael Ljungberg kommer hem från Sydney 2000 med svensk brottnings första OS-guld på 52 år. Jajamensan, här är det. Där är medaljen. Underbart. Var ska du förvara den någonstans då? Jag vet inte, jag får väl som alla andra medaljer, mamma får ta hand om det. Ja, det känns underbart så det hoppas det aldrig tar slut. Så härligt är det. Du känner rört? Ja, verkligen. Det är jobbigt. Ja, alla matcher har varit jobbiga. Vi har inte kunnat koppla av en enda minut. Men nu är det skönt. Det är klivet ner från prispallen som blir den stora utmaningen när det hett eftertraktade guldet är bärgat. Det är ganska skrämmande att se när det händer. När någonting annat tar över en människas hjärna och förändrar dem fullständigt. Jag tror det är hela hans mentala styrka. Han jobbade väldigt mycket med det. Mental träning var viktigt och koncentrera sig och ge allt. Han ville detta så mycket. Jag tror att han tränade mycket mer än vad de flesta andra tränar. Han offrade mycket, även om jag vet att han inte tyckte om det ordet. Han ville aldrig se att han offrade någonting. Men jag tror att det var det som gjorde att han blev så pass duktig. Det är så otroligt många olika komponenter som måste fungera och vara bra för att man ska bli en framgångsrik brottare. Jag brukar säga att du måste ha kondition som en maratonlöpare och du ska vara stark som en tyngdlyftare. Och du ska vara smidig som en gymnast. Och taktisk som en schackspelare. Om vi tar brottning som idrott så är det väldigt, väldigt hård träning och satsning som krävs för att man ska bli någonting. Vi säger då som i Mickes fall, man kommer upp med elit här ofta och vinner ett EM eller är på väg att vinna någonting. Så vissa perioder är 3 pass om dagen. Hans målsättning var att göra den absolut optimala träningen 100% varje gång. Alla 12 passen alla veckan. Därför blev han bättre och då blev också mentala styrkan. För det är den mentala styrkan som jag upplevde att Micke hade och fokusering och koncentration på att bli bäst i det. Det är liksom inte så att man, nu går vi på bio och ser en film eller gör något annat den dagen det är träning.
världsmästare 93, Europamästare och världsmästare samma år 95. Fick OS-medalj 96, där fick han brons. Och sen var det som lite slut på vad det svacka i framgångarna. Det är en väldigt otrygg miljö skulle jag säga. Speciellt inom brottning. Det är väldigt hård jargong och du kommer ut på tävlingar och det är otroligt många olika nationaliteter. Alla pratar olika språk och du kan känna dig väldigt liten och ensam många gånger. Han ville känna sig trygg helt enkelt i sitt vardagliga liv. Och det gjorde, om man tittar nu på tävlingskarriären. Han ville ha familjen runt omkring sig då, va. Men som vi var på olika mästerskap. Vi kanske bara sa hej till varandra när vi träffades i alla fall. Så pratade vi inte med den dagen. Va? Men han visste att vi fanns på läktaren. Va? Det var ju trygghet för han att de närmaste fanns det. Det är klart han hade väl sina svackor när det inte gick så bra. Att man skulle fundera på om man skulle lägga av. Och... Men så släppte det. Jag har väl ändå någon tanke om att om han hade spelat fotboll så hade han nog blivit en väldigt framgångsrik fotbollsspelare också. Eller om det hade varit någonting annat så hade han nog... För han var sån som person att bestämde sig för att göra någonting så genomförde han det. Jag gjorde allt för att vinna ett OS-guld och det lyckades. Och jag kan inte prestera mer idrottsligt så att liksom, jag kan inte vinna mer än vad jag gjort. Tillbaka på platsen där det började för så länge sedan. Nu kommer utmaningarna från en verklighet som ligger långt bortom mattkanten. Det har man ju märkt på vissa bra idrottsmän. De har liksom ingen reträttväg när de väl har varit riktigt bra. Det är precis som att de, ja, de har liksom levt inom idrotten hela tiden. Sen så när det är slut och de är 35-40 år. Så är det precis som att det finns för många ingen reträttväg. Naturligtvis, när man väljer att lägga av så infinner sig en tomhet. Och det var jättesvårt de första åren när man saknade adrenalinkicken, när man saknade träningen. Man saknade så oerhört mycket då. Ja, jag tror att det kommer bli tufft för alla andra. Jag menar, det är så många olika ämnen som frigörs i kroppen just när man får de här kickarna genom vinster och de hårda träningarna man gör då. Det är mycket som frigörs i kroppen, endorfin och många olika ämnen då. Och det är ju bevisat att det är beroendeframkallat. Och det kan jag känna när jag varit skadad och inte kan träna på längre tid, att man mår sämre mentalt när man inte får de här kickarna. Så det är en del, tror jag. Och sen tror jag att från att ha varit en respekterad idrottsman och alla ser en som världsmästaren. Och jag menar, det ljuset släcks ganska snart. Du kanske kan leva på det några år och folk tycker att det är ju världsmästaren, men sen glöms man bort. Sen är det vad du presterar just då. Och då ska du prestera i arbetslivet eller i något helt annat. Och då går det inte att leva på gamla meriter längre. För Mikkels del så blev det ett ganska abrupt avslut i och med att han var tvungen att sluta på grund av en skada. Mm. Det var en skada som jag med orsaker bland annat. Ett träningspass efter OS där. När vi körde patär där och skulle rulla och han fastnade med axeln där. Mm. Så att, det var väl hans sista, jag vill säga, det var det som orsakade allting, att, tyvärr. Han opererades två gånger tror jag det, och tyvärr så gick det inte att reparera. Han kunde leva, eller han kan leva normalt, men han kunde inte brottas då. Jag har ju blivit skadad några månader efter OS och så där, och fick operera axeln, och sen så blev det en ny operation där efter det. Efter några månader, så att det har inte blivit några matcher ännu. Så det blir ju, han fick ju aldrig tillbaka den riktiga styrkan i axlarna efter det. Va? Men hade det varit en vanlig Svensson så var det helt okej, va? Men för en elitidrottsman så gick det inte. Va?
Det handlar ju om motivation och allting. Att man ska ha motivationen att göra det. Och som jag sa tidigare, det är ett stort steg att ta det där beslutet. Och jag vill inte göra massa comebacker och sånt där. Rena comebacker och sådär. Den dag man bestämmer sig för att göra det, då är det 100%. Och då vet man vad som innebär med 100% i satsning också. Jag tror att de har offrat så mycket från framgången. Att de har inte hunnit bygga upp något annat. De vet inte egentligen av någonting annat i tillvaron. Jan-Olof Forsén är ordförande i Riksförbundet för social och mental hälsa. Med sin personliga erfarenhet av psykiska problem så är han väl bekant med de svårigheter Mikael Ljungberg står inför. Det är inte pengarna, att få in mera pengar som är problemet. Men däremot att ha ett liv och vara i ett sammanhang. Och det finns som ingen... Vad ska man säga? Det finns ingen pension för framgångsrika. Alltså de pensionerar sig till 35-årsåldern. Och sen ska de ha ett annat liv egentligen. Ofta så kanske de har som framgång. Men det måste finnas någonting att man tänker på inom idrottsvärlden. Och nu pratar vi om de som är väldigt lyckade. Men det är ju de som inte lyckas också. Som inte ens har pengar sen. Och trasar sönder sin tillvaro. Har skador och annat. Att man måste bygga upp system som hjälper människor att kunna gå vidare. Han valde väl egentligen att köra sitt. Han ville leva vad man kan Svenssonliv. Han var inte intresserad av att egentligen vara på massa filmpremiärer och så vidare, utan han ville leva ett lugnt liv. Han hade gjort vad han kunde och vad han skulle göra som idrottsman, om man nu kan uttrycka sig så. Under hösten 2002 drabbas Mikael Ljungberg plötsligt av två svåra förluster som kommer att få avgörande betydelse för hans framtid. Ja, det var ett slag för oss alla. Frugan skulle åka och jobba på kvällen och vi sa hej då som vanligt. Och hon åker iväg till sitt jobb. Klockan är 17:45. 19:45 så ringer de till mig och säger att du får åka ner till lasarettet. För guden har rasat ihop. Hon är inte kontaktbar. Ja, man vill ju inte tro att det har hänt något så ruskigt, men... Tyvärr var det så. Hon hade fått en hjärnblödning. Och några dagar efter det så stängdes respiratorn av. Ja, Mickes mamma gick ju bort väldigt hastigt. Gudrun. En underbar människa som Micke tydde sig kanske mest till av alla människor skulle jag tro som fanns i hans liv. Men så en månad efter det ungefär. Då lämnade hans fru honom och då gick han ner så riktigt. Och då upplevde jag som att det var ungefär då det här började. Så skildes han från sin fru då, som ville separera dem med honom. Och förlora de två kvinnorna som betyder mest i sitt liv, de enda två kvinnorna riktigt hade i sitt liv, försvann på mindre än en månad. Och det tog knäcken på honom. Han kom aldrig riktigt tillbaka efter det, tror jag. När livets förutsättningar för en ändras, antingen så är det dramatiskt, man förlorar någon anhörig eller man ska skiljas. Det är ju, alla sådana här saker är risker att få olika typer av ohälsa. Alltså situationen förändras plötsligt. Men också att man drabbas av olika typer av förluster. Och det kan också vara förlust av status eller förlust av yrke, förlust av nära och kära. Och så tas det för givet, bara för att man har haft en idrottslig framgång så är man osårbar på något sätt. Det är ingenting som säger, det kan tvärtom vara så att han är väldigt sårbar utanför det istället.
och har kanske varit det väldigt länge egentligen, men balanserat det med sina framgångar inom idrotten. Utåt behöver det inte synas så mycket. Utåt anlägger de ofta en mask, och har de varit väldigt kompetenta tidigare eller vana att hantera situationer och inte visa sin svaghet, då är det ibland väldigt svårt att upptäcka vad som döljer sig inombords. Och det är därför det är så viktigt att inleda något samtal, någon dialog, finnas till hands för att just i den här väldigt svåra krissituationen kunna hålla i livslinjen. Jag märkte på honom att han blev, kan man säga, lite misstänksam han kände sig lite förföljd. Det diskuterade vi mycket då. Och det var första gången november 2002. Janne, hans pappa, ringde mig en gång, och då var han väldigt dålig. Och då ringde Mikael mig vid ett par tillfällen, och vi var i Thailand. Och han var helt under isen då. Han var helt knäckt egentligen. Men det var liksom första konfrontationen jag hade hem när Janne ringde efter mig, och jag kom hem till pappan då. Det var första gången som jag kände att oj, det här är liksom mer än en vanlig deprimerad människa. Sen så när jag kom hem då så var ju Mikael väldigt dålig. Den här bilden valde familjen när det gäller begravningen, och den fanns även då inne i kyrkan. Men jag tycker inte den bilden är riktigt mycket. Det är en väldigt häftig bild så, men det känns som att det är en hårdare Mikael än vad det är egentligen den person som jag känner. Det här är ju egentligen ingenting som andra människor runt omkring har vetat om. För det är ingenting som vi har pratat om i familjen. Det är ju inte många som går ut och pratar om hur dåligt ens familjemedlemmar mår utav olika anledningar då. Och det tyckte jag var ju bra att Mikaels brorsa och anhöriga, att de gick ut med det här, inte hymla mer och inte skämdes för det heller. Jag tror att om alla människor gick ut och pratade om sina depressioner och hur illa de har haft det, precis som man pratar om andra sjukdomar, så skulle det nog vara lättare. Sverige, det är syndabockarnas land. Det är likadant med tsunamin här. Vem har gjort fel och hur sent och bla bla bla. Man håller på att jaga syndabockar. Man måste försöka åtgärda problemet, och sen kan man i lite lugnare väder och vind försöka utreda hur vi ska göra det bättre. Men just detta syndabocksjagande, det är det man börjar med istället för att åtgärda problemet. Oktober, november, någon gång ett år senare då. Då var Mikael dålig igen, riktigt dålig. Och då fick han åka till sjukhuset då. Vid ett tillfälle när jag skulle köra upp Micke till, och då hade jag diskuterat med Micke, men du mår inte bra Micke. Jag känner igen vissa beteenden från min tid på när jag jobbade extra på Lillhagens sjukhus. Och så vi åker upp. Då säger han till mig, okej då, säger han då. Så jag kör upp till Sahlgrenska, vi står utanför akuten. Så säger han, nej. Och vi åker härifrån. Nej men Micke, vi har ju pratat nu. Nu går vi in. Nej. Kör härifrån. Och då drar man den parallellen. Varför säger han så? För det är ju så att om jag bryter benet, så är det ingen som säger till mig, res på dig. Men om jag har en mental sjukdom, så då har man en gammalt beteende när man tycker att den människan är dum i huvudet eller det är något fel på honom. Eller så. Men det är faktiskt det är så att det är väldigt, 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 väldigt många människor i det samhället idag som mår dåligt, får depressioner. Man skäms. Man vill inte känna sig svaga, varken när det gäller ont i foten eller ont i själen. Vill helst dölja och alltid vara, framstå som starka och framgångsrika personer. Så det gäller att åstadkomma en attitydförändring hos män. Hur man ser på sig själv,
hur man ser på sin hälsa, hur man ser på psykologiska problem. Både styrka och svaghet trängs i samma kropp. Å ena sidan en mästare som vinner allt, å den andra en för vilken själva livet är för svårt. Men alla älskar vi en vinnare. Hans mentala tillstånd blev ju dåligt och utlöste säkert av många olika faktorer. Och han kanske hade reagerade olikt många andra i vissa situationer. Men på mattan fanns det ingen som var lika stark som Micke mentalt. Till och med i en VM-OS-final där många skulle vara så nervösa så att de inte ens skulle kunna gå upp. Där kunde Micke gå upp och där kände han sig självsäker och där var han som starkast. Det är ingen som kan hjälpa en och det är man mot man. Och vinna en stor match, det är stort där. Det är primitiva känslor sådär att få visa sin styrka. Den kvällen kommer jag aldrig glömma. För de närmaste anhöriga var det olidligt. Han kastade sig runt mig där och slängde upp mig i luften där. Så. Ja, det kändes som min första landskamp, fast 10 gånger mer. Då. Och så lät Micke mig känna att jag var med även där Kent vi var. Vi tog guldet ungefär. Jag tror att det var samma känsla som Leo Müller hade, som Guldén hade. Och det var en härlig känsla. Och den glädjen som Mikael visade då, för han var riktigt genuint glad. Efter karriären radade motgångarna upp sig för Mikael Ljungberg. Men 2004 träffar han nya flickvännen Katarina och saker och ting börjar förändras till det bättre. Jag tror inte att han egentligen visste att han mådde så dåligt. Jag tror inte han hade någon direkt sjukdomsinsikt. Som han pratade var mer att jag har varit deprimerad. Och jag har mått dåligt. Men nu var han ju bra. Han var ju nere. Han hämtades aldrig riktigt. Utan det vill säga sista, nu i somras kan man säga. Och våren. Jag träffade en ny tjej där och vann uppåt, jätteglad, och fick det nya jobbet och såg fram emot det då. Genom det nya jobbet som sportchef på Brottningsförbundet skulle han ha fortsatt kontakt med den brottning han älskade så. Men först en romantisk resa med flickvännen. Det var en helt underbar resa vi gjorde där. Vi var först i Rio, sen åkte vi till vattenfallen som finns i Iguazu, ett fantastiska vattenfall, och Amazonas. Mikael var väldigt lycklig och det var väldigt härligt att se honom just som han var på semestern, för att det kändes som att han var bättre än han egentligen har varit någonsin. Och sen åkte vi till Salvador och så en liten strand utanför Salvador som var helt fantastiskt, en liten paradisö. Och där vi förlovade oss för övrigt då. Det var en fantastisk semester och jag är jätteglad att jag har fått uppleva den med honom. Att jag har fått ha den tiden som jag fick med honom överhuvudtaget. Lära mig så mycket av Mikael, för jag tycker att han har så mycket att lära andra människor. Mycket om ödmjukhet och som väldigt många människor borde ha lärt sig mycket mer av. Måndagen där kom han hem från Brasilien och då var jag uppe och hämtade honom på Landvetter och tyckte det var på ett jättegott humör och trevlig och allt fungerade bra. Jag kom hem och lämnade av dem och vi tog en fika innan jag åkte vidare och då frågade han, har det stått mycket i tidningarna nu om det nya jobbet? Ja, det har stått lite grann och det var väl då några som hade, han fått lite knivhugg i ryggen där,
Och efter det så såg man på honom, då började han och få en svacka. Va? Ja, det är svårt att säga det, men jag vet inte om många tror att det var så känsligt att många tyckte inte han skulle ha, eller några tyckte inte han skulle ha jobb, men jag tror inte det är där det handlar om, utan det måste vara något annat, för en sån grej, det kan inte bara vara det som det handlar om, utan Micke tror jag varit lite, han var sjuk alltså, eller mer eller mindre så han kände olust i någonting då, och sen om vi ska peka på brottningen eller vad det var runt omkring, det är väldigt svårt att peka på. Så han tog ju det väldigt, väldigt hårt. Väldigt hårt. Och jag kan tänka mig att det var ju det som utlöste sjukdomen. Naturligtvis hade han inte blivit sjuk så kanske inte han hade tagit så illa vid sig vid kritiken, men det var ingen rolig period. Och det var från att ha varit där och haft det så fantastiskt till att ramla ner i ett stort hål. Ja, jag var ju tvungen att åka iväg och lämna honom, packa upp mina saker och börja jobba igen. Så Mikael hade ju mycket tid på sig på dagarna och han skulle ju börja packa ner grejer, för vi hade ju sålt hans hus och skulle flytta. Men jag märkte när jag kom hem på kvällarna att det var ju inte så mycket packat. Han hade väl packat lite grann. Men suttit och läst mycket böcker och grubblat väldigt mycket över vad det var som kunde ha blivit och varför blev det så här, och började ramla ner i sitt hål, och det var svårare och svårare att få kontakt med honom. Men det är svårt, det är väldigt svårt med hans signaler att egentligen komma från en smekmånadsresa nästan tillbaka till Sverige och ska börja ett nytt jobb och så börja gunga igen. Men det är säkert saker som har att göra med det som har hänt tidigare och hans mammas bortgång och separationen, ett längre förhållande tidigare, och han höll på att sälja sitt hus som han hade byggt ihop med henne. Det är en massa saker som gungar. Alltså det blir kanske för många bitar som ska bort och nya skulle till på en kort tid. I november 2004, några dagar efter hemkomsten från Brasilien, blir allting svart för Mikael Ljungberg. Han förlorar nu allt mer kontakten med verkligheten. De följande dagarna blir kaotiska. Lördag åkte vi med Mikael till sjukhuset på lördag kväll. För då hade han ju försökt att ta sitt liv en gång. Jag kom hem till honom där och hittade all utrustning han hade använt. Och han var ganska illa där än. Så jag ringde Jonas och han fick ju komma. Vi försökte övertala Mikael på att följa med till sjukhuset. Vilket han gjorde till slut. Men läkarna tyckte att ta de här tabletterna så ska det nog bli bra. Det blev ju inte bra. Så dagen efter fick vi övertala Mikael igen att åka in till sjukhuset. Och då kom vi överens om att vi skulle åka upp till sjukhuset då. Och vi åkte dit och stannade inte så länge egentligen. Utan han skulle hem igen. Och vi åkte dit med honom och de släppte honom. Och vi åkte dit med honom en tredje gång och då las han in. Ja, jag skulle ju bara gå ut och ta lite frisk luft och nu är jag här igen, säger Mikael. Han hade ändå glimten i ögat där, skojade lite grann och lite underfundig humor och sådär. Men jag vill bli inlagd nu, säger Mikael. Det här är ett livshotande tillstånd. När Jonas hade fått in honom på sjukhuset, då tänkte jag att nu får han hjälpa. Och
Och det fick han ju också, men han kanske skulle ha haft tillsyn hela tiden. Det ett par, tre dagar till det har börjat vända. Jag vet inte. Så jag tror det hade varit jättesvårt att få honom att äta medicin. Han tog ju knappt huvudvärkstabletterna, han hade ont i huvudet. Så att den här medicinen ville han ju bara inte ta. Han var ju väldigt motståndare mot allt med doping. Och jag kan ju tänka mig att man äter inte mediciner regelbundet. Det mentalt tror jag Micke hade jättesvårt för att ta till sig det. Han menar väl det. Han klarade ena idrotten och den utan att förstärka den med olika preparat eller på annat sätt. Så det är någon inställning inom en att det är ett nederlag eller det är något kemiskt som ska hjälpa mig. Det är någonting som jag ska klara inom mig själv. Jag tror så här, nu när han var så sjuk som han var, så tror jag det att det är likadant som när han bestämde sig för att bli världsmästare och olympisk mästare. Så är det nog ingen som skulle kunna hindra han att göra detta som han gjorde också. Om han bestämmer sig för något så gör han det. Så tror jag. Hoppas jag hade haft fel, men han var så stark långt inne, men han visar ingenting. Det är också en styrka inom brottning, man visar inte. Man blir så mentalt stark som brottare. Man visar inte sina känslor. Han hade väl på något sätt, det kändes så. Att han hade bestämt sig på något sätt. Och sen får jag ett telefonsamtal på onsdag kväll. Direkt efter så var det många som sa, hur kan detta hända? Och nu måste det här, man måste hitta någon synda bak. Och jag vet ju hur Micke hade tänkt. Varför ska man hitta en synda bak? Jag vill se de här ljusa bitarna, de i idrotten där. Va? Eftersom vi har jobbat tillsammans i det här. Så ser jag alla dessa fina kasterna och ljuspunkterna i hans matcher. Dit vill jag vända det här nu. Det är inte så tabulagt längre. Nej, det får man väl hoppas då att det är positivt att det har öppnat upp en debatt om det. Och förhoppningsvis ska den debatten rädda liv. En sak som det pratas väldigt mycket om att man kanske inte ska ta idrotten så på så blodigt allvar många gånger. Utan jag menar, Det här som hände med Micke har ju öppnat ögonen för oss allihopa. Den här erfarenheten har ju gjort att jag kommer ju reagera annorlunda när jag möter människor som har varit med om liknande situationer. Så antingen att man helt enkelt får reda på att det är inte farligt. Det är inte farligt att gå fram och ge en klapp på axeln, även om jag blir ledsen. Även om jag börjar gråta så gör det ingenting. Det känns bättre att göra det än att bara låtsas som ingenting. Samtliga människor kanske ska vara lite mer observanta på folk runt omkring oss. Det är nog många, många fler än vi tror som mår dåligt. Man kanske hjälper till på ett annat sätt. Och så är det väl bara att hoppas att det som Mikael har gjort och att vi har gått ut så här, att det kan hjälpa andra människor i samma situation. Det är liksom det som är... Det hade enklast hade väl egentligen varit att hållit det för sig själv. Och lagt locket på och mörkat hela situationen. Men det känns ändå inte riktigt. Mikael var inte den typen som hade gjort så. Han stod för det han gjorde.
Vi måste bry oss mer om varandra i det här landet. Vi ska inte kommunicera via tv. Vi ska kommunicera med varandra. Vi har just sett en dokumentär som säkerligen väcker många tankar och känslor. Och vid frågor i ämnet så går det bra att ringa till Nationella hjälplinjen. Telefonnumret dit är 020 22 00 60. Och numret är till för den som är i behov av hjälp och även för anhöriga som söker stöd och råd. Mer information och kontaktuppgifter till andra organisationer, det finns på tv4.se, och där kan du just nu även ställa frågor direkt till en expert i ämnet.